Idag så skulle jag egentligen spela in en annan video, men idag är första dagen som jag jobbar en hel dag sen jag blev sjukskriven, och jag började dessutom jobba 5 i morse och kom hem väldigt sent igår för jag var bortrest i helgen. Så att jag är väldigt trött och känner att jag orkar faktiskt inte spela in den videon som jag hade tänkt spela in idag, utan istället så tänkte jag att jag ska köra en lite snabbare video så här på min mobil. Och jag tänkte helt enkelt att jag ska spela in en sån här currently reading video. Alltså bara där jag pratar om böckerna som jag läser just nu. Så får det bli idag. Ibland orkar man helt enkelt inte det man hade planerat. Och då får man helt enkelt planera någonting annat. Så, första boken som jag håller på att läsa just nu är den här. Den heter Date and Time och är skriven av Phil Kay. Det här är en diktsamling. Jag har väl läst ungefär, ja, inte riktigt halva, lite mindre. Och jag måste säga att hittills så är jag nästan lite besviken. Jag vet inte. Jag har bara markerat en enda liten grej hittills. Och normalt så markerar jag mycket mer när jag läser poesi, och jag tycker verkligen om hans, när jag har lyssnat på honom på YouTube. Så jag vet inte, vi har inte riktigt connectat än, men jag har ju bara läst, ska se hur många sidor jag har läst. Jag har bara läst 30 sidor och boken är ändå 100. Så att jag har ändå 70 sidor kvar på mig att komma in i liksom känslan för den här. Annars så tycker jag att Phil K är riktigt bra när man liksom lyssnar på hans poesi när han läser upp den själv då på YouTube. Men den håller jag i alla fall på att läsa just nu. Jag föll också för grupptrycket, tänkte jag säga. Och håller på att lyssna på ljudboken till The Seven Husbands of Evelyn Hugo av Taylor Jenkins Reid. Den här boken har ju varit alltså verkligen överallt 2018 och nu början på 2019. Det känns som att alla har läst den här, det känns som att alla älskat den och som att alla har pratat om den. Och jag kände att jag ville vara med på tåget. Så att jag började lyssna på den här, och hittills, jag har lyssnat på typ 2 timmar. Och jag tror ljudboken är 12 timmar. Hittills måste jag säga att jag tycker att den är faktiskt bra. Den handlar ju om, så som jag har förstått det och så långt som jag har kommit. Och det är, den handlar helt enkelt om Evelyn Hugo som är en så jättekänd filmstjärna, och att hon då helt enkelt håller på att berätta sin livshistoria för en journalist som då ska skriva en bok om det här. Och det är väl ungefär så långt som jag har kommit. Men ja, jag vet inte så mycket mer än så. Jag vet bara att alla verkligen har älskat den. Alla har gett den 5 stjärnor. Många som har läst den i år har redan nu liksom sagt att så här, det här kommer vara den bästa boken jag läser i år. Och så vidare. Så att jag har väldigt, väldigt höga förhoppningar på den här. Och den tredje boken som jag håller på att läsa. Normalt så läser jag 2 böcker samtidigt. En som jag faktiskt läser och en som jag lyssnar på. När jag åker tåg, ut och går och sånt. Nu har jag 3 böcker igång för att jag håller på och läser en diktsamling samtidigt. Den brukar jag, när jag läser diktsamlingar så samtidigt som något annat, så har jag dem oftast på nattduksbordet liksom. Och så läser jag någon dikt när jag ska sova. Så just på grund av den här, eller tack vare den här, så har jag 3 böcker igång just nu. Så den tredje boken då som jag håller på att läsa, det är One Dark Throne av Kendar Blake. Det här är då andra boken i Three Dark Crowns-serien. Och om ni inte vet vad den här serien handlar om, så handlar det är fantasy först och främst. Och sen så handlar den helt enkelt om ett kungarike där vi bara har haft drottningar. Varje drottning föder endast liksom flickor. Och oftast trillingar, ibland fler, men oftast trillingar. Och då varje trilling föds med en liksom kraft. Så det finns olika krafter som de kan få när de föds och så. Så i den här serien så får vi följa med då 3 systrar, de här trillingarna. Som de är helt enkelt indelade i, de får liksom vara
hos det folket som har den kraften tills de fyller 16. När de har fyllt 16 så inleds ett år där de helt enkelt har ett år på sig att döda varandra. Och den som överlever blir nästa drottning. Jag känner att jag säljer in det här så himla dåligt, men den är riktigt bra. Och de tre krafterna då som vi följer med de här trillingarna är då att den ena är poisoner. Så de kan helt enkelt äta gift utan att dö, och de kan är väldigt duktiga på att förgifta andra och så. Den andra kraften är en elemental, så att hon kan liksom styra elementen helt enkelt, alltså vind, vatten, allt sånt. Och den tredje är en naturalist. De kan få saker att blomma, typ träd och sånt. De har också väldigt, väldigt starka band med djur, kan styra djur och så. Så att vi får helt enkelt följa med deras tre perspektiv medan de växer upp då i de här, för att hon som är en poisoner växer bara upp tillsammans med poisoners och går sin träning liksom mot det här året då de ska försöka döda varandra. Och varje grupp vill ju att deras drottningkandidat ska vinna liksom och bli drottning. Så vi får följa med väldigt mycket med dem. Och som sagt, jag känner att jag säljer in den här serien så himla dåligt, men den är riktigt bra. Väldigt snabbläst och underhållande skulle jag verkligen säga. Så att, ja, jag gillar dem. Det här är andra boken som jag håller på att läsa just nu. Jag har precis börjat med den. Jag har läst 56 sidor. Så att, inte jättemycket, men jag har precis börjat. Ja, den håller också på att läsa just nu. Så det är helt enkelt de tre böckerna som jag håller på att läsa just nu. Vad läser ni just nu? Läser ni också flera böcker samtidigt? Eller läser ni en bok åt gången? Eller hur gör ni? Jag tycker att det är väldigt intressant. Kommentera gärna där nere. Det känns ändå som att det är ganska standard att man har en bok som man lyssnar på och en bok som man läser. Eller är det bara jag? Jag vet inte. Ni får ha det så bra, så ses vi när vi ses.